Jag tänkte att vi skulle avsluta. Kring rollen certifierad social media manager. En liten uppsummering. Utbildningen startar 29 mars. Den är 12 dagar. Vi träffas vid 6 tillfällen och kommer att pågå i nästan i 6 månader. Så vi kommer ha en härlig digital resa tillsammans. Och när man har gått den här, klivit ut och har sitt certifikat, så är det du som kan ta ansvar för verksamhetsaffär i sociala medier. Och det är du som driver den här utvecklingen i ditt företag, i din organisation. Och som Jacqueline sa, att utbildningen är gedigen. Vi kommer ställa höga krav på deltagarna och extrema krav på oss som kommer att utbilda, föreläsa, inspirera. Och det krävs mod. Här är kort om innehållet. Ni har också fått en broschyr med er i den svarta påsen, eller ni kan läsa lite mer. Kort om innehåll, självklart det digitala landskapet, hur ser det ut just nu, och då är det mars fram till september vi kommer prata om. Förutsättningar för att lyckas med sin sociala strategi. Användningsområden, både internt och externt. Juridiken, både utifrån alltså marknadskommunikativa försäljning, men även här organisation. Hur fungerar det här? Analysen. Säkerhetsfrågan har ju kommit upp den senaste tiden. Och det här är en ny punkt. Jag tror inte att det finns med i er broschyr. Men det här är viktigt att ta med oss. Vi kommer uppdatera innehållet utifrån vad är relevant just nu. Och när vi satt oss ner och började titta på den här utbildningen, så har det förändrats på vägens gång. Och det kommer att komma nya saker som ska ta mer plats i den här utbildningen. Så den kommer vara så flexibel. Och sist men absolut inte minst, det är också här som man inte startar, men som man vidareutvecklar sitt egna kompetensnätverk. För det krävs samarbetspartners, det krävs bra leverantörer, det krävs vänner som man kan diskutera, ta råd av. Ert kompetensnätverk. Och här är ett par stycken utav dem som kommer att utbilda. Och den här listan kommer att adderas. Jag tror vi är snart uppe i en 15-17 stycken olika utbildare och föreläsare som man kommer mötas av på vägen. Jag heter Marie Andevin. Och jag hoppas att ni känner igen mig. Jag är utbildningsansvarig för utbildningen certifierad social media manager. Så om ni har några frågor gällande innehållet i den här utbildningen, kring varför ska jag gå, eller hur ska jag övertyga min ledning att det här är det bästa som de kan satsa på inför nästa år. Speciellt nästa år som kanske inte för så många ser så ljust ut. Vi har en omvärld. Någon pratar om att ekonomin är på väg ner. Företagen börjar skruva åt. Därav också desto viktigare hur 17 kan vi som företag använda oss av det digitala och sociala medier för att säkerställa vår affär. Har ni frågor gällande mer det praktiska om utbildningen, då ska ni vända er till Dataföreningen Kompetens.